Vänta på den bara, vänta in. Nej, nej, gå inte in. Backa ut. Bra. Där ja. Det är ingen stress här. Var det lugnt bara. Det är en plattare sen. Fort du går in i gröta och sen. Ge mig inte den. Bra, se. Ta det lugnt. Hej! Come on, Christina. Hold it tight.